Jag är tillbaka på Tekniska museet i restaurangen Stallet den här gången och har just ätit lunch. Tanken är att vi ska spela in Nils prylar och ja, var är Nils? Det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Nu är det dags. Nu får du komma. Då kör vi. Ja, Nils, vad har du till oss idag? Jo, jag har ett helveteskåp. Alltså jag har ett skåp ifrån en kyrka som visar hur små jävlar klippta i papper och plåt och målade åkte runt för att visa hur går det om man hamnar i helvetet. Och det här fanns alltså i en dansk kyrka, gjort i början på 1800-talet. Precis som kyrkmålningarna var hemska, så var det här skåpet hemskt att titta på då. Ja, interaktiv kyrkmålning alltså. Ja. Häftigt. Just det, och det upptäckte Benjamin Christensen när han skulle göra en film. Han skulle göra liksom en av dem, för 100 år sedan skulle han göra en skräckfilm. Och den skulle handla liksom om kvinnans roll, allt ifrån häxbränningar fram till nutid, eller ja, fram tills för 100 år sedan då. Och då så, hur ska han göra? Han filmar, filmen blir lång och han skaffar liksom det här skåpet, köper in det från kyrkan och sen tar han närbilder, close-ups på de här helvetesgrejerna. Men det räcker inte, utan att få kontakt med flickorna i balletten i Danmark, så att de hette då, vad heter de, Tora Teje, Karin Winter, Clara Poppius och så vidare. De många år, 20-åriga tjejerna, ser han till att han piskar på olika sätt. Och det här blir liksom en film som heter Häxan, som handlar om kvinnans roll i historien. Jag vet inte om det blir någon succé. Den blev väldigt dyr i varje fall och klar, jag tror att det var 1921. Och så spar man det här när filmbranschen liksom tar skutt framåt. Men det roliga är att då upprättar man ett filmmuseum på Vasagatan 5, tror jag det är, ett par trappor upp. Och där spar man de här gamla grejerna från de första åren på film. Och när Tekniska museet öppnar så får vi ta hand om de här Fred Astaire skor och alla pinoredskapen som Benjamin Christensen hade när han lite insmord. Han var regissör och huvudrollsinnehavare. Han ville ju liksom interagera med ballettflickorna där. Självklart. Det är ett helt underbart skåp. Jag tycker ju synd om stackarna där inne alltså. Ja visst, se här, liksom, de doppas levande i kokande bly och sånt där. Det är, ja, det gällde att inte vi avvika från detta läran. Jag tror vi avslutar med det. Tack så mycket.